Hej, här har vi då blocket som kommer från min gamla 69. Här ser du kolvarna med L2456. Jag tror det är en gammal klassisk TRV-kolv, plana kolvar. Och så synes cylindrarna är jättefina. Inga vändkanter. Det som syns här är ju det är den soten som blir när den vänder. Däcket är ju planat för 5-6 år sedan. Går ju självklart runt fint som snus. Vända runt den här lite grann, ska vi se om vi kan. Honingsrepe kvar från bearbetningen. Ska vi vända upp så får du se bottendelen också. Här ser du förresten. Ja, det är ju anpassat för Ford original rulllyftare. Med den här spider plate som det heter. Fastborrad här. Allt det här ska jag ju ta med mig. Men det här är ju billigt att köpa nytt. I och med att det är Ford original. Här ser du då fyrbultningen. Ska vi se om det syns. Men här syns de här bulorna som Ford göt in från början. Här. Som då hjälper till att. Ja, det här är ju någon som har gjort innan mig. Det är ju ett bygge. Här ser man att alla vevstakar, de är ju slipade och polerade. Ska se om jag kan få upp någon stake. Så. Ja, det syns ju här. Alla är polerade och balanserade. Uppmärkta igen. Här ser man ju hur man har balanserat. Här är ju isvetsat. Rent och snyggt. En vanlig 3M-vev som står för 351, inget speciellt. Men det håller. Här ser man ju stakarna. Det är originalstakar fast polerade och balanserade. Poleringen tar ju bort mikrofrakturer som kan bli på originalgjutgods. Ser man ser någonting. Inget rostigt block precis. Det är klart det är rött, men man ser ju att det är rent gjutgods. Det enda som är udda och typiskt på, inte udda, typiskt ska jag säga, typisk skada som blir på alla 351 är att de går av det här örat här. Så här är ju isvetsat nytt material. Jag tror det är bara det örat, ja. Så här är
ju klassiskt, det går alltid av nästan det här på. Men det är ju liksom inget som påverkar. Så ser det ut.